Oh, wait, sorry. Varsågod. Tack. Välkommen med plan 1. Tre är upp till Slussentorget. Ja, ja, ja. Jaha, du är... Jag filmar isen. Den är helt ny idag. Men är du med i hela bygget? Nej. Nej. Det är bara YouTube. Att du är ute och tittar som en. Sen tänkte jag gå ner för trappan och ut under Guldbron. Ja, men ska man åka man ner då? Ja, jag kör till varv. Det där funkar inte. Nej. Låst. Thank you.
Det är långt.